Åt andra. Ulf Mansen, Minde Lövbuss tror jag vi har det framme. Det är Rundsholm. Det är inte tätt samlat än så länge. Det är väl Ulf Mansen från Thurberg som får ta hand om farthållningen inledningsvis. Och då ser vi på en vänta alldeles strax. Ulf Mansen, Minde Lövbuss, Holm och Eriksson. Det är inte, det är 800 och käften. Ja, det är 800 jag menar. Ja, men du sa 400, idiot. Med årsbästa kring 2.17 till 2.20. Med personliga rekord. Några sekunder bättre. Bästa är. Det var ett jämnt och spännande lopp, tror jag. Upp och halvväg strax. Fortsatt Hultmans och Vindelö. Kommer ni just sån? Justin Eriksson har sett upp en fjärde plats. Marisabal. Superberg. Jag pratar väl Hammarby på femte plats. Så vi har hållit från Lerum som är mött. Spännande. Ja, en liten lucka. Du har busken en extra växel att sätta till. Jajamän, nu åker förbi puckloppet. Väl disponerad. Och som vi sa, 2.15, 2.14.58. Det finns egna tid. Till och med kan...